Hejsan till nästa film om verb som betyder samma. De är synonymer. De betyder ungefär samma. Man kan använda dem på ungefär samma sätt. Och det här är verb som ofta förekommer i körkortsteorin. När man lär sig köra bil eller buss så är det viktigt att förstå verb som betyder ungefär samma. För på teoriprovet så kanske de använder ett verb en gång, ett annat verb nästa gång och det betyder samma. Så det är viktigt att lära sig många verb som betyder lika. Vi har tre verb här som vi ska prata om idag och det är förhindra, att förhindra, förhindrar, förhindrade. Att förebygga, förebygger, förebyggde. Att motverka, motverkar, motverkade. De verben betyder att man gör saker för att undvika något annat. Undvika, jag kan skriva det ordet. Ett ord som är jättevanligt i körkortsteorin. Var ska jag skriva det då? Här. Undvika. De hör inte ihop, det här är ett annat ord och det är också ett verb. Men man förhindrar, förebygger och motverkar för att undvika en annan situation. Så när man kör i trafiken, man kör bil, buss eller cykel eller någonting, så vill man inte ha olyckor och man vill inte ha arbetsskador heller, förstås. Det kanske är mer när man kör buss och man sitter på samma sätt jättelänge. Kanske man får ont i axlar eller armar, händerna, om man inte sitter rätt. Så för att förhindra arbetsskador eller förebygga arbetsskador eller motverka arbetsskador, alltså undvika arbetsskador. Man vill inte ha arbetsskador. Då gör man olika saker. Man ser till att kroppen sitter bra i förarstolen. Man ser till att chauffören vet hur man ska lyfta bagage. Då förebygger man, motverkar eller förhindrar arbetsskador. När man är i trafiken så vill man inte heller vara med om olyckor. Och Trafikverket vill ju att man gör många saker för att förhindra och förebygga och motverka olyckor. Man vill inte ha olyckor. Och det gör man ju förstås med bilbälte. Nej, då förhindrar man skador. Men att förhindra olyckor, man har hastighetsbegränsningar. Man får inte köra jättefort. Man har vägregler så att man vet vem ska köra först. Högerregel, lämna företräde. Alla andra skyltar för att förhindra olyckor. Så det är viktiga verb att förstå när man ska lära sig till exempel att köra bil. Men det här kan man använda i alla möjliga sammanhang.
Och de här orden finns ju också som substantiv. Nu tar jag en röd penna. Förhindra som substantiv heter ett förhinder. Förebygga som substantiv. En förebyggning. Nej, det säger man inte. Att förebygga, förebyggning, bygga före. Det fanns ingen bra substantiv, inte som jag kan komma på. Motverka, en motverkning. En förebyggning, kanske man kan säga. Men jag tyckte inte det var så bra ord. Men det är substantiv utifrån verb. Och det är viktigt att förstå och veta att man måste kunna använda olika ord för samma sak. Och som sagt, på teoriprovet för körkort så försöker man lura dig och göra olika frågor, men det är samma ord, eller samma ord men olika frågor. Man ändrar orden, så det är viktigt att lära sig. Ja, jag tror det var allt om de här orden just nu. Hoppas du lärde dig något. Vi ses i nästa film. Hej då!